Hej, då var det dags för lite mera tillämpningar. Man kan också använda sig av Pythagoras sats för att ta reda på om en triangel är rätvinklig. Det här är väldigt användbart, till exempel när man bygger någonting så kan man ta reda på att om man ska gärna bygga man ju rätvinkliga saker. Det vill säga en terrass till exempel, så kan du ta reda på att har du byggt din terrass rätt, att den är rak och fin, med hjälp av följande sätt. I den här uppgiften så har jag alltså 3 stycken sidor. En triangel som har sidorna 10 cent, 12 cent och 15 cent. Och frågan är att är den rätvinklig? Nå, om det är en rätvinklig triangel så då måste det här kravet uppfyllas. Att katetrarna är kvadrat, summan av dem ska bli samma sak som hypotenusan är kvadrat. Hypotenusan är ju alltid den längsta. Så är det här en rätvinklig triangel så är det 15 cm som är hypotenusan. Kolla, vad är 15 cm i kvadrat eller 15 i kvadrat? Jo, det är 225. Är 10 i kvadrat plus 12 i kvadrat, är det samma sak som 225? Alltså det här. 10 i kvadrat är 100. 12 i kvadrat är 144. Och det blir 244. Det är inte samma. Inte samma. Alltså svar. Nej, inte rättvinklig. Måste få samma svar på de här båda för att det ska vara rättvinklig. Då gäller det här. I det här fallet så är inte det här i kvadrat är inte samma sak som hypotenusan i kvadrat. Lycka till!